Timme eller Måleri utför alla typer av måleriarbeten såväl inomhus som ute, både vid renoveringar och nybyggnationer. Vare sig du är privatperson som vill ha ny färg på eller i din bostad eller ansvarar för fastigheter för företaget eller kommunen kan du lita på att vi gör vårt jobb med högsta kvalitet. För oss är inget jobb för stort eller för litet. Vi har dessutom behörighet för våtrum. Kontakta Timmele Måleri för en offert idag. Välkommen!